Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi är på väg nu att avslöja de fantastiska gåvorna som Jesus ger till församlingen idag. Han har gett dem tidigare också, men tyvärr har vi varit väldigt dåliga på att ta emot de här gåvorna. Så nu ska vi titta på vad de här gåvorna innebär och vad det handlar om. Det står så här: han gav några till apostlar, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herdar och andra till lärare. Här handlar det om fem, man brukar kalla dem för tjänstegåvor. Och varför gav han då församlingen de här gåvorna? Jo, står i vers 12. För att göra dem heliga fullkomliga till att utföra sin tjänst att bygga upp Kristi kropp. Alltså bygga upp församlingen. Inte riva ner, inte splittra i olika samfund, utan bygga upp i andens enhet. Och så säger han det, tills vi alla, det gäller både dig och mig, når fram till enheten i tron. Återigen enhet, vi har pratat mycket om enhet nu. I kunskapen om Guds son, till en fullkomlig man eller kvinna och till den mått av mognad som hör till Kristi fullhet. Detta är de här gåvorna avsedda för att vi ska nå fram till Kristi fullhet. Och om vi tittar på hur läget ser ut idag i våra församlingar, så har vi inte den enheten. Vi har inte Kristi fullhet. Vi har, någon sa att vi har 33 000 olika samfund. Och det kan definitivt inte vara andens enhet. Utan de här gåvorna är till för att församlingen ska nå fram till Kristi fullhet. Och jag kommer imorgon börja gå igenom de olika delarna av de här gåvorna. Tack så mycket.